from the distance. Hey, you, can we talk? Hey, you, I think you're my subsistence. Allt. Här har jag kläder i den väskan och sen har jag en väska här bredvid som jag har lite grejer i. Nu har jag lite till att lägga i, men det är sånt som jag bara kan lägga i imorgon. Så jag är klarpackad. Nu är klockan 22:30 och jag är på väg till mormor, min syrra där. Så vi ska fika lite och sen dra hem. När jag kommer hem så behöver jag packa upp. Alltså, det är kaos med mina kläder. Alltså, jag vet inte vad några av mina kläder är. Det ligger liksom 2 stycken påsar och en resväska. Jag liksom, vet inte vad jag har med mina kläder, men liksom få på mig någonting. Jag kan visa min outfit sen. Men det är jättevarmt. Så senare idag ska jag bada. Alltså, jag är så taggad. Jag har badat så länge. Men jag har inte kunnat, så att stay tuned for me. Swimming later on the day. You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night. Throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working, you're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, cause I'm nervous. It's you. Oh,
som ni har sett så har jag packat upp allting och det har nog tagit 2,5 timmar tror jag. Alltså helt sjukt hur lång tid tagit. Jag har bara varit inne hela dagen, vilket jag får lite ångest över. Men jag är i alla fall glad att jag fick undan all packning, för det var så mycket packning. Och alltså och har det påsar och resväska, alltså det funkar inte för mig. För jag vet inte vad jag har någonting och jag bara rotar och det blir skrynkligt. I don't know. Tycker jag är lite skönare. Så här. Kläderna hängda. Skorna ligger här. När pappa kom hem så ska vi övningsköra. Jag tror inte jag kommer ta med er på det för att jag har inte övningskört på ett tag. Jag körde för någon vecka sedan i autobil. Men om jag inte sagt det så ska jag ta manuellt körkort. Och jag har inte kört i vår manuella bil på ett väldigt långt tag. Så att, alltså jag vet inte. Jag vill inte känna någon presentationsångest. Nej, vad ska jag säga? Så att jag vill prestera mycket bättre för att jag filmar. Alltså jag känner inte att jag behöver prestera jättebra när pappa sitter där liksom. Nej, nej, nej. Men filmar jag så vill man ju det. Så jag kommer inte ta och filma det. Nu ska jag ner och bada lite snabbis med Ellen. Så ni får se mig bada, det är mitt andra dop för i år, så ja, jag är väldigt taggad. Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, nu har jag då badat som ni såg. Det var inte så kallt som jag trodde det skulle vara faktiskt. Det var ganska skönt. Jag har duschat också nu för att man vill ju alltid duscha efter man badat. Och så har jag bytt om till lite andra kläder. Jag tog bara ett par shorts och denna tisdagen är väldigt så här luftig. Och tycker jag att det är skönt nu. Jag är så himla varm och jag kan ta något linne på mig. Så att, ja, jag tog på mig de här kläderna. Kanske inte den snyggaste outfiten, men I don't care. Jag ska bara köra. Så att, ja, jag ska köra med pappa nu när som helst. Nu har jag käkat hos farmor och farfar och ätit jordgubbar med glass. Det var jättegott, maten och jordgubbarna var jättegott. Jag har även då som sagt övningskört, gick sådär. Det var jättelänge sedan jag körde manuell som sagt, så att gick lite sådär. Nu ska jag gå ut och fixa lite med trädgård med, fixa lite i trädgården med pappa. För vi ska sätta upp sysmattan. Jag är taggad, jättetaggad på det. Så det får ni hänga med på nu. Vi satt upp studsmattan färdigt. Jag är jätteäcklig på mina fingrar nu. Det kommer bort lite. Alltså, jag är så äcklig. Spindelnät. Snigel. Jag vet inte alls vad allt som möjligt. Jag har på mina händer. Man var fräsch. Kläderna. Väldigt skitiga. Jag ska tvättas nu. Så här blev det i år. Det blev väldigt snett med det här gröna. Och här så ska en skylt vara som är här borta. Där. Men det blev bra ändå. Så nu ska jag in och duscha och tvätta håret. I morse så, jag filmar inte då, men jag och min syrra
fixade utemöblerna. Jag satte liksom de här, det här uppe. Och sen det som ni kan se där nere. Det fixade jag och min syrra igår. Eller vi satte ut dem i morse. Men sen så sköljde vi av dem och tog ut dem ur garaget igår kväll. Och så här sköljde jag av dem med vatten och med svamp. Hey you, I saw you from the distance. Hey you. Nu tänkte jag avsluta denna flera dagars vlogg här. Jag ska bara sova nu. Jag kan inte filma inne för att jag har sovit i mitt rum och öppet och tänt ska vi inte ha på sommaren. För att då kommer det in massa flyg och mygg och allt möjligt. Så att jag står här ute på balkong som inte har någon dricka. I alla fall, jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon och att det inte blåser för mycket i micken nu. Men om du tyckte om denna flerdagars vlogg med massa olika grejer så får du inte glömma att gilla videon och prenumerera och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Oh, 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 oh